Det var under tisdagens nyhetsmorgon i TV4 som det brast totalt för nyhetsankaret Matilda Bosa. I samband med att hon läste upp nyheterna och kom till ett inslag som handlade om att STIM betalat ut rekordbelopp till svenska tonsättare så kunde hon inte längre hålla sig. STIM betalade ut en rekordsumma till svenska låtskrivare förra året, säger Matilda i sändningen innan det brister. Upphovsrättsorganisationen drog in 3,1 miljarder kronor, fortsätter hon medan skrattet bubblar upp och tar över. Matilda ursäktar sig själv och försöker fortsätta läsa upp nyheterna utan framgång. Och det är dags för vädret, och det är så härligt att man får skratta när det är soligt, fortsätter Bosa sen. Men så vad var anledningen till Matildas skrattattack? Jo, nu har hon förklarat vad det var som hände. Ja, Soraya och Linda skojade med varandra innan nyhetssändningen och jag trodde att jag skulle kunna hålla mig från att skratta, men i slutet av sändningen bara brast det, skriver hon i ett meddelande till Expressen och fortsätter. Det är flera tittare som har hört av sig och sagt att det gjorde deras dag att få höra lite skratt under morgonen, så förhoppningsvis togs det emot på rätt sätt. Lite skratt förlänger livet, haha.